Andreas Söderberg, 3-0 hemma mot Mora. Bra insats idag. En bra, typiskt bra lördag, eller? Ja, absolut. Jag tycker vi har en riktigt bra insats. Första perioden lite halvknackigt, andra riktigt bra och så sista tycker vi kontrollerar otroligt bra. Din egen insats i den här matchen, hur skulle du beskriva den? Jag tycker jag gick riktigt bra faktiskt. Försökte spela mitt spel, bra första pass och sätta press. Så jag tycker det gick bra. Du är utlånad från Skellefteå, nu har du varit här i Norrköping och Vitesse ett tag. Hur skulle du beskriva staden, laget, fansen? Nej, det är riktigt bra. Alla har tagit emot mig jättebra och fansen är otroliga och jag gillar stan riktigt mycket. Kul att höra, då säger vi lycka till i framtiden och stort tack.